Fujitsu är en av de japanska tillverkarna som satsar hårt på mobilindustrin nu framöver. Och speciellt på den europeiska marknaden har man lovat en storsatsning. Och målet är att inom 5 år ha en tvåsiffrig marknadsandel globalt. Här har man på Mobile World Congress visat upp en telefon som ska bli deras flaggskepp. I 4:e kvartalet förmodligen ska den dyka upp. Den har inget namn och det här är en ganska tidig prototyp tydligen. Men en Tegra 3-processor med 4 kärnor upp till 1,5 GHz. 1 GB RAM och 32 GB integrerat lagringsutrymme är vad som utlovas idag. Men som sagt, allting kan egentligen ändras. Som vi ser, det är Ice Cream Sandwich och Android 4.0 då. Så att med lansering i Q4 så känns det ganska uppenbart att det är den operativsystemets mjukvaran som ska användas. Andra funktioner som är lite speciellt med Fujitsu och japanska tillverkare överhuvudtaget är att den är vattentålig. Den kan till och med sänkas i vatten, precis som Panasonics lurar som vi tittat på tidigare. Upp till 1,5 meter ska den kunna ligga i vatten i 30 minuter. Och det är tydligen ganska vanligt i Japan just för att man vill undvika skador och så vidare. Man vill inte vara så rädd om sina telefoner som det kostar mycket att köpa in. Vi har även en fingeravtrycksläsare som man ska kunna låsa upp telefonen med. Alltså chassit, den är hyfsat tunn men den är ganska plastig, eller rätt rejält plastig om vi ska vara helt ärliga. Det kan tydligen komma att ändras, det kunde man inte helt säga med säkerhet. Fysiska knappar är någonting som uppskattas på den japanska marknaden. De kan också mycket väl försvinna när Europa-lanseringen kommer. Andra funktionaliteter är en 4,6 tums skärm med 720p-upplösning. En kamera på hela 13,1 megapixel. Så att det ser ut att vara en spännande telefon rent specifikationsmässigt. Men förhoppningsvis så filar man både på mjukvaran lite som är lite buggy fortfarande. Och inte minst kanske chassidesignen som känns lite i plastigaste laget. Men Fujitsu kommer vi nog hålla ögonen på även i Europa framöver.